Hej allihopa, välkommen till video. Fett kul att ha er och fett kul att ha dig här. Tack snälla, ja. Det är skitkul att vara här. Fast jag är hemma hos dig, så... Vad kul att ha dig. Ja, du är på min kanal, fast hemma hos dig. Exakt. Idag ska vi köra en hamburgerduell mot en gammal svensk mästerkock. Kan man säga så? Ja, det kan man säga. Ja, fan kul. Men lite snabbt, vem är du då, för de som inte vet? Är det nog jag ska dra den här pinsamma introt om? Nej, men alltså lite, du gillar mat och liksom, vad är du? Vem jag är du? Jag är då Filip Jorn. YouTuber på YouTube-plattformen och lagar mat, skapar recept och är allmänt en flummig liten flur som står och lagar härligt käk helt enkelt. Jag var med i Sveriges mästerkock för ett tag sedan, även på Nyhetsmorgon regelbundet och sen så för att flexa lite grann då. Så 2016 tillsammans med Stockholm Culinary Team tog vi OS-guld i matlagning. Oh, okej! Okay. Let's go man! Ja, let's go. Och han ska jag tävla mot idag om vem som är den godaste hamburgaren. Mm. Och jag tänkte ju direkt såhär, du vet, jag skrev till dig bara för på skoj nästan lite grann, du bara en hamburgerduell vet sådär. Men sen tänkte jag bara nej alltså det här, jag tror jag är bra i det här. Ja, jag tror också att du är bra på det här. Ja, alltså jag satt och tänkte det med boysen igår såhär hemma du vet, när jag snackade med honom. Jag bara, jag tror fan jag har gjort fler burgare än honom i mitt liv alltså. Jag tror också att du har gjort det. Ja, som, alltså, som jag berättade förut, jag grillade förut, jag brukar grilla till frukost ibland. Alltså hamburgare, frukost, lunch under sommaren. Men så du tog fram grillen och aktivt grillade dina burgare? Ja, men jag drog på gasol, det gick snabbt, det går snabbare än att steka. Så, jag kommer ihåg de här burgarna som man kunde köpa så här färdigklara? Ja. Och plinga i micken så att två Nej. Fy fan vad de var äckliga alltså. Ja, nej, det är uff. Ändå så käkade ett par stycken när jag var liten. Jag tycker inte de borde få liksom heta hamburgare ens. Nej, men jag tycker så här, om vi vill ha fler typ av såna här dueller eller lite bara roliga matlagningsvideos kan ni lämna like på videon och prenumerera på kanalen om ni inte redan har gjort det. När jag liksom tänkte så här, okej, jag ska möta dig, du är duktig på det du gör, det är ingen lunch nu liksom. Då jag tänkte, jag måste ju ha det bästa av de bästa varorna liksom. Ja. Så jag drog iväg till min favoritrestaurang förut och hämtade upp lite grejer. Så såg du. Yes, jag stod uppe på Bapp, Burgers & Basami, och här inne har de, jag vet inte om de har Sveriges bästa hamburgbröd. Vad jag vet, vad jag har testat, så är det typ ett av Sveriges bästa hamburgbröd. Jag snackar lite med dem och jag får gå in här och hämta bröd helt enkelt. Och kanske någon ost jag ska använda till min hamburgare också. Så vi går in här, hämtar det, så gör vi den sjukaste början. Och han har ingen aning om att jag har de här grejerna, så det blir jävligt nice. Häng med in. Jag ska en hamburgertävling här. Jag kommer vinna det. Så jag behöver de bästa grejerna du vet för att göra en hamburgare. Det är bara Babs som levererar. Det är det så. Det är så här. Säg det. Men vad har ni för kött här? Våra kött. Ja. Jag gör sådär. Jag lägger den. Ja, men jag lägger ett kilo så får du göra vad du vill. Okej, all right. Ja. Okej. Ligger på is. Där har vi det. Oj, jäklar. Sådär mycket behöver vi inte ha, men ja. Kanske mamma, mormor vill ha, hon är snäll. Mormor kanske vill ha. Det var farmor faktiskt. Farmor var det. Kör till farmor. Nu ligger det is längst. Här är bröden. Tusen tack. Jag lägger den så, allt måste hålla sig fräsch. Ja, det här är en guldpåse, jag tror inte ni förstår, men det här är en guldklimp. Här har vi pengarna. The cheese. All right, nu ser du bilen då. Nu har vi godispåsen här, så vi har bröd, vi har ost och vi har kött ifrån Bapp. Och sen, jag har Sveriges absolut bästa bacon i mina händer just nu. Och där fick jag skickat av dem, Gudrums heter de. Det här ska liksom vara Sveriges absolut bästa bacon, det där kommer jag på min hamburgare. Så jag känner att jag har bra grejer att arbeta med. Jag borde kamma hem det där. Jag har gjort många burgare i mitt liv. Så lägg ner det här i påsen. Nu känner jag mig hyfsat redo. Så nu tillbaka till Filip. Så gör vi lite hamburgare. Let's go! Ja, här är jag framför mig. Jag kan ju gå igenom lite snabbt vad det är. Vi har samma kött. Det har vi. Högrynsfärs. Fast den här hämtade du från din restaurang. Vad sa du? Den här hämtade du från restaurangen. Det gjorde jag. Ja, jag har ju bara köpt från en vanlig lokal. 150-160 grams kött. Jag har två stycken sådana, jag vet inte riktigt hur mycket jag kommer att arbeta med. Vi har faktiskt Sveriges bästa bacon här. Wow! Det ska bli intressant att testa den, det har jag faktiskt inte gjort. Sen har vi... Det där är spännande. Det här är... Nej, kolla! Det här är extremt fin och bra cheddarost. Holy crap! Ifrån Bapp också. Och sen kommer jag arbeta med en tomat och lite chipotle B.
Ooh, spännande. Det vet jag faktiskt inte riktigt hur det kommer smaka. Jag hade gärna velat haft. Först tänkte jag bara köra. Jag älskar green garlic dressing på mina hamburgare. Ja. Extremt gott med en tomat. Jag vet inte hur den här kombon kommer vara. Men det får vi se helt enkelt. Så det är ganska simpelt. Mm. Och du frågade för att om jag vill ha en skål. Och det här är lite varför jag kanske inte riktigt behöver en skål. Jag ser. Ja. Men jag är lite förvånad för att det är ju riktigt bra grejer. Så jag har bara varit iväg från en bra livsmedelsbutik. Allt upp lite grejer. Vad har jag handlat? Jo men... Jag har köpt lite persilja, lite chili, lite tomat, lite härlig rödlök. Högrönsfärs också. Pickles. För det ska jag ha i min lilla sås i Leiden. Plus lite ost. Ska vi sätta igång eller? Vi sätter igång med en grej jag kom på att vi glömde. Det är lite olika bröd också. Ja, det stämmer. Jag har de här rackarna här. Ja. Klassiska briochebröd typ. Ja. Och du har ju inliggande fin mystery box. Det här har jag i en riktig mystery box. Och det här är liksom no joke nu. Det här är... Bröden kommer från, jag tror det är ett av Sveriges bästa bageri. De här hamburgerbröderna är... Ja, nej, alltså, nej, men kolla på dem. De är helt sjuka. De är extremt, extremt bra. Satan vad fluffiga de var också. Ja, det är en skön studs. Det är det man brukar räkna med studsen. Det ska vara som en trampolin liksom. Och det är det. Spännande, vi kör igång. Och jag antar att vi kör samtidigt helt enkelt. Det tycker jag. Challenge accepted. Ja. Vi måste tillägga det och säga att... Hur avgör vem som vinner då? Vi kommer att avgöra så att ni som kollar på videon, ni får kommentera vilken ni tycker ser godast ut. Mm. Men sen är det väldigt liksom mycket från person till person, vad man gillar att ha på sin hamburgare och vad man inte gillar. Sen så har vi också, jag bjuder dit Linus, the one and only, om man kan glida in här. Här kommer han, Linus! Linus, limpan. Han är en polare till mig, men han kommer smaka båda hamburgarna. Och han har lovat att vara opartisk i det här. Kanske till och med ha en ögonbind eller vad vet jag, så att du inte, jag vet inte. Handen på mitt hjärta, jag kommer vara helt opartisk och så får vi se hur det går. Ja. Är du taggad då? Ja, jag är fan. Vilka ser du mest fram emot att äta? Nej, du får vara opartisk. Nej, jag låter vara osagt. Okej, okay, vi ses right. När det väl kommer. Ja, ja. Ja. Sätter du igång. Tack. Jag måste ju säga, jag är ju ganska taggad på det. Jag har ju hamburgertischan här. Som man ser lite på ryggen också. Oj, ja, den där har jag inte sett. Ja, nej, men kolla, har ni sett hörligt? Ja, nej, men det... Det är en riktigt bra bojare där ju. Den här köpte jag i Spanien för något år sedan. Jag tänkte att den här kommer behövas i någon... Sån här bit. Ja, någon sån här bit någon gång. Så nu har jag den här på mig, så yes, let's go. Hörni, jag tänker att vi ska gå på med majonnäsen först. Jag lär samtliga om majo. Jag vet att du kommer inte använda detta, men jag ska lära dig. Mm. Till detta behöver vi en sån här racka. Du kan få knäcka in ett ägg här. Yes. I där, enkelt. Jag kommer gå in lite senap också. Det här är väldigt enkelt. Känner du vilket matlagningsprogram det blir helt plötsligt? Ja, verkligen. Jag slängde i vasken bakom det. Yes. Lite senap går absolut i. Salt kommer också ryka i här lite grann. Vad tror du? Senap där? Senap och salt och äggula. Plus en liten skvätt champagnevinäger. Det här är en typ av vinäger som du också ska få smaka nu också. Ska jag smaka en sked? Ja, det här är jättegott. Det här är en söt... Oj, det var lite mycket. Det är en liten mild, så här härlig vinägersmak. Ja, okej. Okay. Jag tror du skulle hosta. Nej, det var inte gott. Det var ett prank. Ja, det var lite prank. Åh jäklar, jag bara... Som lite felade, men... Oh, shit, det brann! Det smakar som den där absint, ja, exakt. Ja, åh jäklar. 90% alkohol. Och det är så Filip vinner den här tävlingen. Så, du kan få ta och mixa detta lite grann nu. Exakt. Så nu mixar bara ner detta lite grann. Och vi kör ett helt ägg för det funkar också. Sen kommer man bara mata i den här vanliga klassiska neutrala rapsoljan. Kommer att gå i här. Och sen så bara... Kommer den att vinna sig och bli en riktigt bra, trevlig liten majonnäs. Fortsätt jag upp och ner ett tag. Den sprack. Va? Vad för något? Den sprack. Vad sprack? Nej men majonnäsen ska ju vara så här härlig. Du ser. Den är helt vattnig. Ja, det är för att den sprack ju. Epic fail. Va? Jag fattar inte. Så här, den ska bli tjock och härlig. Ja men vadå? Den sprack. Är det ett prank eller? Nej men den är sprack. Det här är inget prank. Det här blev inte bra. Okej. Okay. Så mitt första misslyckande är väl det här då. Bra initiation till den här kanalen. Ja. Tja, tja. Försök nummer två. Då kör vi här, ska vi se. Nu ska man bara i med olja så här då. Tills den tjocknar upp nu då. Nu känns det annorlunda. Nu känns det annorlunda. Så där, ska ni lyfta upp nu och kolla visa. Tjock härlig liten filurighet här. Så där de här, en tjock härlig fin majo. Försök nummer två. Vad händer om man spricker den? Antingen gör man en ny eller så räddar man den genom att köra i en ny äggula eller nytt ägg plus lite senare på sen mat i den gamla. Så där då är majon klar. Jag kommer gå på och göra en salsa till min borgare. Kommer att besöka lite härliga tomater här nu som jag bara kommer skiva ner rätt tunt också. Det kommer gå under handelsstampen så jag hoppas du är med mig. Ja, det är så. Jag vet inte, ska man göra det här snyggt eller vill man bara att innehållet ska vara extremt gott? Det är frågan. Just det, ja. Jag kan tycka att både och kan man bra grej. Ja. Fast jag tror att vad säger du här? Har... Det här var fint. Alltså bra... Och så kolla på de här bubblorna här. Sånt här går jag igång på.
Sånt där får jag riktigt bänkbön. Jag får det. Det här är så jävla fint. Salsan tänker jag nu. Vad går man i här med förutom lite tomater? Jo, jag tänker mig att jag vill ha lite hetta i form av chili. Sen tänker jag mig att jag vill ha lite örtighet också i form av persilja. Den här borgen som jag kommer göra nu. Mm. Du fortsätter göra ja, den. Ja, ja. Har jag dessutom gjort innan en gång innan. Så att jag har gjort det en gång. Jag tror jag sett det klippet. Ja, är det den då? Attans då. För det är den där en galet god borgare. Ja. Så hoppas vi att det kommer smaka gott i alla fall. Hur tänker du med tomaten? Nej, alltså tomaten är väl lite bara för att få något friskare liksom. Men så att det inte bara blir en geggamoja liksom. Nej, men det köper jag. Absolut. Lite lök kommer absolut gå in här, så rödlök. Hur hackar man då rödlök? Jo, man går egentligen... Ja, det blir svårt att visa det här när vi säger. Lagar du mycket borgare, Sampe? Förutom att du äter till frukost middag kväll. Nej, det är faktiskt första gången en hamburgare faktiskt. Okej, vad är den godaste borgaren då? Alltså jag gillar ju, jag älskar green garlic dressing. Eller jalapeno koriander dressing, tycker jag är galet gott. Greek garlic dressing, är det den här yoghurt med... Nej, green garlic, nej alltså det är green garlic. Green garlic, det är den här max dressingen. Ah, ja, ja, ja. Den tycker jag är svin nice borgare. Fast de flesta sådana snabbmatskedjor har jävligt bra dressing alltså. Ja, faktiskt. Tycker du det också? Men, nej men jalapeno koriander dressing. Mm. Är extremt gott tycker jag. Gott. Det är typ en dubbelost och typ en baconskiva, inte för mycket bacon. Du beskriver just nu din burgare du håller på med. Det här är typ chili. Exakt, förutom att jag kör den. Ja. Den här burgaren som jag gör nu är väldigt lik min första burgare som jag släppte på en hamburgerstang. Alltså det var att hämta köttryggen nu. Jag har haft en egen hamburgare. På riktigt? Ja, två gånger. Fan vad roligt. Ja, så den första hamburgaren jag släppte är ungefär den här. Förutom tomaten faktiskt. Sen var chili mayo. Det här är liksom typ i chili bea. Det är väldigt nära, absolut. Hur kändes det första gången jag släppa en burgare på en... Sätta upp det på en... Det är ju fan sjukt egentligen. Ja, nej det var kul. Jäkligt kul. Jag vet inte, sen släppte jag en annan burgare. Tryffel och majonnäs, avokadoröra. Ja. Bacon. Två ostar och 300 gram kött. Den tyckte folk var bättre tror jag. Ja. Och den hade jag igång i några månader, men sen den gick och köpa lite då och då ändå ibland. Men när de hade grejerna inne liksom. Men den var extremt, extremt uppskattad. Blev man inte glad när man vet att folk uppskattar ens mat? Så... Jo, det är så kul att läsa typ så här Instagram DM och, eller folk bara kommer fram till och bara jag käkade din hamburgare på BAP, det var den godaste början jag käkade hela mitt liv. Och det är så här, det är så många som har skrivit det helt sjukt. Ja. Och det är inte så att det bara, det var en som tyckte det, resten tyckte det sak. Alltså jag tror inte jag fått en enda dålig kommentar om min burgare. Man blir liksom varm. Ja, verkligen. Alltså, det är jäkligt kul. Man bara mår så jävla bra. Det är samma sak när man är på krogen. Lagar mat och du vet. Gäster, man får feedbacken från gästerna. Man hör den och man blir ju inte lycklig liksom. Ja, så ja här, verkligen. Kockar generellt är de största bekräftelsesökarna någonsin. Alltså rakt av. Så när man hör såna här grejer då blir man bara genuint glad liksom. Just som helst, jag körde lite persilja här också tänker jag mig. Och chili. Jag vill åt den här hettan liksom. Du snackar om chili i din chilibea. Jag kör äkta chili istället för jag tror att det kan bli lite godare. Okej. Okay. Och du går på bacon då så. Yes. Uff. Det doftar faktiskt väldigt, väldigt gott. Ja, det gjorde det. Jag har faktiskt inte smakat det här baconet. Nej. Då är jag fett taggad också. Vi kan det för inte så jättelänge sedan, så det ska bli intressant. Och så nu kommer jag i här salt, peppar såklart. Lite cherryvinäger. Och cherryvinäger för er som undrar en typ av vinäger som är rätt så mustig av sig. Lite mer djup, lite mer komplex liksom. Det piggar liksom upp den här lilla salsan extra. Jag gör lite mer mustig bubba liksom. Det där ser satsigt ut. Alltså jämför din med min. Men... Ja, vi har ju bara börjat. Ja. Det är bara början. Dessutom. Lite socker. Socker är jättebra tillsammans med tomat. Inte mycket, bara lite grann. För på riktigt, vem fan gillar inte socker liksom? Så där, vad är din go-to grej? Vad är det sån grej du kan käka alldeles mycket av förutom borgare? Alltså typ Maltesers eller typ såhär OLV Smash. Trevligt. Nej, alltså det är helt sjukt. Du kan bara trycka flera påsar. Ja. Nej, alltså typ. Det är läskigt. Det är läskigt. Det mesta jag tyckte är typ såhär 2,5 Ben & Jerry på en dag. Nej, alltså det där. Jag mår dåligt när det blir... Ja, för men, mycket jo, socker. Men det gjorde jag också. Ja. Men det var fruktansvärt gott fortfarande. Ja, jag kan tänka mig. Man mår ju... Ja, man mår inte bra egentligen. Nej. Det. Kolla här nu. Tycker du inte att det ser gott ut? Jo, det gör det. Det gör det. Tycker du det doftar gott? Nej, det gör jag inte. Det är helt jo, fint. Alltså det gör det. Det doftar fräscht. Alltså extremt fräscht. Men... En burgare ska inte vara sådär. Nej, jag vet inte om jag tycker att en burgare ska vara så fräsch. Det ska vara lite slisk och slask och... Flottigt liksom. Det är flottigt, det ska rinna. Mm. Det är det jag tycker i alla fall. Men det finns ju någon som förrör där. Ja, jag hoppas Linus gör det i alla fall. Ja, vi får hoppas på det. Det är perfekt. Hur ofta lagar du mat då? Jag vet ju att du är stor i
käften tänkte jag säga, men stod i magen. Mycket alltså. Så här. Ni har säkert sett den, hans så här 25 000 kalorier challenge. Ja. Som är för övrigt galet att du faktiskt åt. Ja, jag vet. Nej, men jag lagar mat typ varje dag. Mm. Men sen om det är liksom, alltså det är ganska lätt mat. Alltså det kan vara typ köttbullar, makaroner, kycklingpasta, någon egen sås ibland och sådär. Alltså, fortfarande jättegott allting. Ja, men precis. Jag brukar inte liksom göra sådana här röror och grejer. Nej. Det kan vara ibland när jag hjälper morsan typ att göra mat. Men, right. Jag brukar inte göra sådana här röror. Nej. Det var sådär skit håller jag med. Nej, jag bryr mig mer om typ innehållet liksom. Jag vill ha proteinet, jag vill ha carbsen, du vet ju där. Nej, precis, jag köper dem. Jag vill ha smaken, det är det jag har gjort i alla fall. Det är min... Det är för att jag ser alla pretto. Ja. Hur som helst, jag tänker mig såsen, hamburgardressingen nu då. Du kör ju chilipea. Ja. Filip kommer att göra en liten annan variation. Han kommer att använda den majonnäs som vi gjorde. Majonnäs 2 som vi kan kalla den för. Och kör i lite saltgurka här nu. Hörs jävligt enkelt, hörs kanske konstigt. Men det jag försöker efterlikna nu är typ en Big Mac dressing. Ish. Åt det hållet. Uff. Så, i den här lite saltgurka går i. Majo, absolut, för det är jävligt trevligt som sagt. Och här är ju redan rätt så mycket senap. Jag körde lite mer senap än vad man egentligen brukar ha. Sen ska jag plus ha lite ketchup här också. Alltså, ketchup gillar inte du? Nej. Jag gillar det till köttbullar och makaroner typ. Mm. Annars aldrig. Anledningen till varför jag har ketchup nu. Nej, man ska fan ha ketchup i början. Men framförallt nu så har jag för att jag vill spegla tomaten till tomaten som vi har här i också. Okej. Okay. Så man använder sig relativt samma grejer. Ja. Så ketchup, mayo, saltgurka, lite lökpulver kanske också kan gå i, tänker jag med nu. Lökpulver? Lökpulver, ja. Aha. Det är lite lökighet, det är väl rätt trevligt. Dock är jag rätt lökig själv som står här och gör det som en... kanske lite lökpulver, lite vitlökspulver absolut också. Sen är den så gott som klar. Finit, enkelt lök. Nej, men det är intressant. Intressant. Nej, det tycker du inte. jo, faktiskt. För vi gör ju helt två olika varianter av burgare. Mm. Jag gör en väldigt simpel, men... Det här är liksom, jag tror att majoriteten gillar liksom, du vet, mycket ost och bacon på sin burgare. Ja, det gör jag också. Ja, det här är liksom... Försatsigt. Jag vet inte, men jag kan tänka mig att det är, jag vet inte vad jag tänkte säga faktiskt, men det var, ja, det ser ju gott ut. Får jag lukta på det? Mm. Det får smak också. Så, då var det fingret. Ja, vet du vad den påminner lite om? Så här hamburgardressing. Ja, men det är ju typ. Ja, men du sa så här Big Mac, eller kanske är det typ samma sak. Ja, det skulle jag säga ungefär samma sak. Men du har helt rätt i det. Ja. Du vet, amerikansk dressing som man köper på... Exakt! Det är ju bara mayo, ketchup och senap. Ja, det är det va? I princip, ja. Så det är i princip lite den jag har speglat här nu. Luktar kantarell nästan om det där. Det gör det! Men luktar inte kantarell nästan om man tänker lite på det. Va? Tycker du det? Jo, det gör det. Ja, det, är det gör det Det är nog smör som så här aktiveras. Ja. Jag kommer att göra lite annan grej här. Jag kommer att ta bröden här. Man kan faktiskt om man vill köra på lite socker på och sen bränna det här. Jag kommer göra en liten annan variation. Lägga det i stekpannan. Plugga fram gasbrännare för dig, varför inte. Och sen elda. Det är som här fint eldad bröd helt enkelt. Vad tycker du samt om detta? Overkill eller? Det där är lite... Ja men absolut, det där är... Ja. Det känns nästan lite fuskigt liksom. Här står jag och krigar. En 10 minuter. Kom du bli klar på 10 minuter? Vill du köra? Nej, det är lugnt. Det var kanske lite flex också. Trevlig boja, bränd och härlig och fin. Doftar lite mer brändare, inte så här. Det luktar, om du så här en sen grillkväll på sommaren liksom. Ja. Det är lite det jag vill. Kolgrill. Ja. Brödet är finito. Saltan är klar. Dressingen är också klar. Jag ska bara steka köttet och gå på med osten. Sen är jag i princip klar. Var ligger du någonstans? Nej, jag ligger och inväntar bröd. Nej, men de har ju legat i kylskåpet. Ja, okej. Okay. Så de är lite halvkalla, så jag vill egentligen få den här... Ska vi plinga dem i mikron då? Nej, jag tror det här blir bra, för nu får de väldigt perfekt hetta här, känner jag. Samtidigt som de blir lite, lite fin yta. Fin. Och lite olja där och grejer, så det... Du tycker det är bra? Ja, jag tycker det är bra. Jag tycker det är bra. Right. Nu händer det grejer. Planen var egentligen att kanske göra smash-burgare, men jag fick inte tag i en smash. Ja, det är bara, man kan göra kastruller och liknande också ju. Ja, jag vet. Är det? Men jag tycker det är lite känslan då att platta så här. Ja, det håller jag med om. Det är det. 100%. Jag kommer också då gå på det där, tänker jag mig. Ska du steka bacon först eller burgaren först? Jag steker burgaren först. För det är en grej jag tänker att många gör. Det att de steker bacon först, lägger undan det. Och sen blir det så jäkla kallt. Ja, det är sant. Under tiden. Ja, absolut. Men så här, jag tror många kan kanske göra det för att det är... När baconet väl har smält, lägger munnen det, så har man fettet i pannan för att steka burgaren i. Det kan man absolut göra. Du kör en riktig smasher alltså. Det gör jag. Jävla trevligt. Mm. Kommer nu köra en lite tjockare variant tror jag. Okej, okay. Intressant. Nej, jag vet inte om det är så jävla intressant egentligen. Nej, men jag tycker det. Men vadå? För jag kan säga så här, jag har testat många varianter och jag kommer fram till att tjocka burgare inte nice. Nej, jag kan köpa det. För det är smaken, jag tycker det smakar för mycket kött och det är mycket så här...
Jag blev hembjuden hem av en följare till mig som skulle göra burgare till mig. Mm. Och fint. Ja, faktiskt. Och han skulle göra... Han bara, jag gör de fetaste burgarna i Skåne, sån. Ja, okej. Och så gjorde han det här tjocka köttet. Det var ju en fet burgare alltså. Ja, visst, den är ju fet. Men alltså, det smakade bara kött om den. Mm. Och det var tråkigt liksom. Ja, det förstår jag. Verkligen inte tjocka burgare. Nej. Det är frågan om Linus tycker det är tjocka burgare eller inte. Ja. Han är ganska tyst där bak, men det är bra. Men det är bra. Jag kommer också gå in med lite olja här nu i. Pannan är relativt het. Den jag kör på här nu är salt. Enbart salt, så salta lite grann i pannan. Plus en salt på toppen av ena. Sen kommer den bara få gå i här nu. Och så kommer den få steka. Och anledningen till varför jag inte kör peppar i, det är för att om jag kör peppar i så kommer det bränna nu. Det är en bra tips här. Peppar bränns rätt så ofta. Peppar är kompatt i salt. Det är ju liksom ingen smakfärja. Salten höjer upp andra smaker. Peppar är bara en smak, alltså en krydda. Ja, nej, men jag förstår lite vad du säger. Det är värt att ha det i tanke. Ja, men som du säger, jag är lite mer smashig burgare. Jag gillar inte när det är tjockt och du vet det här. Nej, det är inte, nej. Nu ska vi se, har vi någon sån här grej man kan skjutsa under med? Vill du ha varmare stekpannor eller? Nej, är det bra det? Nej. Nytt. Kör vi direkt här, som det står. Det här flyger på sen, det blev en riktig surprise. Det var inte det jag tänkte riktigt att jag skulle ha. Det är bra grejer. Det kan bli bra, det kan bli bra. Och för att få baconen och köttet klara exakt samtidigt så det blir liksom samma hetta på dem, då lägger jag faktiskt på baconet redan nu. Ja. Ja, det är jag tycker det är många som är fel där, att de antingen gör baconet alltså typ så här 20 minuter innan alltså köttet är klart liksom. Baconen är så här kalla och hårda och grejer. Nej, nej. Man vill att det ska vara liksom krispigt direkt från baconen. Okej, är du en sån som gillar krispig bacon? Nej, är det så? Nej, du är typ den första då som det jag har som inte gillar krispig bacon. Alltså det ska vara krispigt, men det ska fortfarande vara så här. Man ska inte känna att det är så här mutig och härlig. Ja, eller hur? Vissa gillar det. Knaprig är verkligen. Nej. Det smakar ju ingenting, eller hur? Det här måste jag vara med också. Jag gillar inte knaprigt liksom. Nej. Va, är du också bra? Härligt ju. Mm. Att du också är inte är knaprig. Man ser ju att det är jävligt bra färs alltså, också. Det är riktigt bra bacon också. Okej. Han ligger där och goffar sig lite olja och sådär va. Fint. Jävlar sexig alltså. Ja, jag är nöjd med den här stekljudan faktiskt. Det ska vara lite här på kanterna. Lite liksom fläckigt i mitten känner jag. Inget överdrivet, men det är bra. Bacon är så fin ut också tycker jag. Jag ska vara ärlig alltså, jag är lite missnöjd med hur tjock min burgare blev. Jag tror det blev lite för mycket kött kanske. Tycker du var den för tjock alltså? Jag tycker min burgare är för tjock. Jag tycker det ser perfekt ut sån här, inte den här donkenburgare typ. Ja, men jag vill inte göra en donkenburgare. Nej, jag tycker du ska vara nöjd i alla fall. Jag kör på ost nu också i alla fall. Två skivor cheddarost, går på rakt av så. Sen kommer jag hälla på lite himmelsjuice rakt i pannan. Och sen så stänger jag bara den och låter den smälta så här lite. Ja, det är smart. Och så är lite sensitiv liksom. Förutom burgare då, vad är din favorit att käka? Jag älskar pastarätter alltså. Vilken typ av pasta? Gräddiga pasta och så här. Ja, alltså carbonara, så här scampi, du vet sånt där. Mm. Det är riktigt nice. Ja, det är fruktansvärt muntigt. Ah, typ av så här, ni där hemma, vilken är er pastarätt? Skriv en liten kommentarsfältet. Ja. Så kan Sampe ta och göra det, så står det. Vi gjorde en video faktiskt för några månader sedan, jag försökte egen pasta, det gick inget bra. Det ska vi ta igen på. Nästa gång du kommer till min kanal så ska jag laga fitt pasta. De var här. Wow. Vilken jävla bojare. Okej, då kör vi på den här osten. Kör vi dubbla här då. Fuck, det ser fin ut den jävla osten också. Ja, men det smakar nästan godare på något sätt när det är så här, du vet. Jag gillar det här orange verkligen. Ja, det gör jag också. Det håller jag med om. Det är lite mer, det är känslan på färgen, eller hur? Det är verkligen. 100%. Här är den som kör, ja. Yes. Ska du ha lite vatten på eller någonting? Jag tror det bara räcker med den kanske. Ja. Nu tänker jag bara att den här ska få vila upp lite grann, ni vet, med bojare så här. Vad ska man tänka när man gör bojare? Jag tycker alltid så, man ska ha någon typ av krämighet. Mm. Man ska alltid ha ost, absolut. Alltid ost. Bacon är jättebra till. Jag gillar också att arbeta med syra, framförallt så här, som kock så syra är någonting folk underskattar. Så det kan göra så att smaker i typ en bojare eller risotto eller en pasta blir liksom extremt god. För ni vet om man käkar så här, men ta carbonara till exempel. Ja. Du vet, det kan bli så här tungt. Så här ruggigt tungt. Ja. Och det känns lite som att man blir lite för, det är för mycket fethet i munnen. Liksom. Ja, men precis.
Det avbryts om man kör i lite typ av syra i form av vinäger, ättika, citron eller liksom någon sån grej. Det lyfter verkligen upp. Jag lovar, nästa gång kör jag lite vitvinsmjöl. Såhär, någon tesked vitvinsmjöl. Alltså du kan verkligen så här lifehack nästan i mat som inte jag, alltså. Jag är kock. Ja, jag vet, det är så sjukt. Nej men det är verkligen så sjukt. Alltså såhär, jag tycker att jag är bra på det här, men alltså, du kan verkligen såhär sjuka grejer liksom. Men det är det har jag gjort. Du tycker det är sjukt, men det är så här på fram andra. Men det är okej, vi tar som okej. Det är som att vi går till gymmet, du och jag. Ja. Du kommer att kunna fruktansvärt mer grejer än vad jag kan. Jag kommer inte att stå där med en så här hantel bara, vad fan gör jag nu typ. Du bara, du håller armbågen lite rak här så. Jag bara, okej. Okay. Kul! Spännande. Jävlar vad fin alltså. Wow. Mycket, mycket trevlig. Nu är armbågen klar så här ser den ut. Jag är inte riktigt nöjd med hur den är, men alltså, det får duga. Vi kommer lägga på lite chili B här. Glassa på den, sådär. Sen kommer vi... baconet. Och sen på det här. Lite mer dressing här uppe. Och sen nu, damer och herrar, tomater. Och tomater. Och någonting i den här sidan. Wow! De är det där! Det bor jag. Det här är en hamburgare. Då börjar vi med lite av den här härliga kräven på, tänkte jag säga. Man gjort två då. Boom, shakalaka, säger vi på den. Mycket, mycket trevligt, hoppas jag på. Sen går vi på med burgaren. Så hej! Burgaren ska ju trots allt vara väldigt trevlig. Sådär. Sen tänker man en rejäl klick. Med den här härliga salsan här också. Ni ser ju hackat och fint det här. Det är rätt trevligt i munnen tycker jag också. När man bara får lite av det här. I liksom. Det faller så här, rätt så trevligt. Skapar en härlig frisör. Lite kockigt kanske kan jag tycka. Men hej, det är det som var grejen. Sånt här. Trevligt och nej till. Sådär. Sådär, macka packa. Borgare, han har Filip. Ja, snyggt. Ja, det är detsamma. Är du nöjd med din? Ja, jag gillar min. Jag gillar din också mycket faktiskt. Om jag ska gå igenom min burgare, vad jag har då. Mm. Det är bröd, sen har vi chili mayo, chili bea, någonting där. Vi kör kött på det, 150-160 gram kött har vi. Sen har vi dubbelost. Och sen har vi tre baconskivor tror jag, 2-3 baconskivor skivade. Uppe på det så har vi en tomat och sen lite chili mayo över det också på locket uppe. Ganska enkel och simpel burgare, men den smakar extremt bra vad jag vet. Den ser ruggigt bra ut. Jag gillar, det syns även de här köttbitarna. Ja, men det är nice. Det gillar jag verkligen också. Ja, vad har jag i min då? Som sagt, burgare dressing, klassiskt såhär med amerikansk dressing style, typ med lite pickles i. Big Mac dressing kan vi kalla det för. Sen även en god burgare med lite cheddarost på. Toppat med lite salsa på tomat, chili, det här lilla lök och persilja. Skvätt cherryvinäger för att lyfta ytterligare. Sen så bara gilla av lite härligt bröd. Boom, det har vi en burgare. Då vill vi jättegärna att ni röstar i kommentarsfältet vilken burgare ni tycker ser godast ut. Eller kanske låter godast, vad vet jag. Mm. Är det min så skriver ni Samuel eller Sampe i kommentarsfältet. Om det är din så skriver ni Philips. Jajamän. Vad tror ni? Vilken tror ni smakar godast? Vilken är saftigast är också frågan. Ja. In och rösta. Skriv i kommentarsfältet. Yes. Boom. Linus här, och nu vet ju du egentligen, det var inte meningen att han skulle veta vilken som var vilken. Nej. Och sådär, men nu blev det som det blev. Okej, det här är mest bara för en rolig grej, det är inte dödsseriöst. Nej, egentligen. Fast jag gjorde det. Okej, det är det. Hålla isär dem egentligen. Okej, men nu, vad kommer du gå på liksom? Du har lite olika punkter antar jag, vad du räknar. Alltså jag tänker ju det första som även ni kunde vara med och rösta på, det är ju utseendet klart. Ja. Sen det viktigaste kanske, det är väl smaken. Alltså då kommer jag ju mest gå in på vad jag tycker smakar bra och sen även förklara det. Mm. Men sen även konsistens. Alltså hur jag tycker att, ja men när man biter in i en burgare liksom, det ska kännas rätt. Ja. Så det är väl typ de tre små kriterierna jag kör på. Det är som att du har kollat på mästerkocken innan liksom. Ja, men ska man hugga in då? Kör bara. Ja, eller vad till utseende då, om du får rösta på det då? Mm. Vem vinner på utseende mest? Sampe, gillar jag med det där bruna, det syns, alltså jag diggar som fan. Alltså jag tycker brödet,
brödet är riktigt nice på sommaren. Ja, det håller med. Det är den här perfekta, den där lilla formen. Och du har den här gula osten som rinner över. Och... ja, jag köper. Men däremot tycker jag din är lite mer så delikat burgare. Alltså förstår du vad jag menar? Alltså, det är mer... ja, men med de här små... brödsakerna och allt möjligt därpå. Så... Det är brettoburgare detta, absolut. Så här, man satsar. Din ser fräschare ut. Mm. Typ, om man säger så. Ja, det lite mer alltså, vanlig burgare. Mm. En, alltså, burgarhak liksom. En burgare, ja. Och här var ju lite mer, du går till något lite finare ställe kanske. Mm. Så jag tänker väl att jag samlar väl ihop typ sån poäng som jag kan berätta. Ja, ja, okay. Så jag käkar först och sen så... okej, okay. Ja, jag står här och... jag börjar med din sån. Åh, det är jättefluffigt. Jag måste bara... se det. Alltså, ni kunde känna det här. Det är galet fluffigt. Okej, okay, men nu ska vi inte prata. Nu tar vi en tugga. Du rådnar ju nästan samma. Du är så här genuint nöjd. Underbart. Ja, det är bara att jag... ja. Nej, jag tänkte säga någonting. Wow. Är det bröd? Jag hade röstat på Sapples för den brödet är ju bomb, så att säga. Mm. Gud, vad töntigt det hördes med det. jag ska hålla det stående först nu, så ska vi testa den här. Och så kommer jag att se vad jag tycker. Det här är ju kul. Ja, nej, alltså nu är jag typ nervös alltså. Mitt rykte står på spel som kock liksom. Ja, mitt då. Alltså borgarmästare, det är sant ju. Ja. Jag ångrar lite. Varför dock. Gjorde du detta här? Nej, jag vet inte, jag ångrar lite vad jag använder på min borgare, men ska vara helt ärlig. Nej, du ska stå fast med det här. Okej, jag är fett nöjd. Allt var extremt nice. Ja. Det kan vara den bästa borgaren jag gjort. Verkligen. Ja. Okej, till lite feedback då. Ja, vi kanske väntar på. Jag börjar med dig då, Samuel, eftersom det var den första. Yes. Jag måste säga, smakmässigt, det var sjukt bra kryddat kött. Man kände verkligen att det var lite saltat. Ja. Det är gott. Det är, alltså, jag tycker att det är jättonajs när man tar en burgare och så är det väl... alltså det är det bara rena köttet. Jag vill gärna ha lite kryddat, vilket jag tycker var sjukt nice. Mm. Tomaten ger också ett plus, för det blir lite saftigare. Osten var bra. I helhet så, smakmässigt så... sjukt god faktiskt. Okay. En väldigt bra burgare. Mm. Och över till Filip, din burgare. Det var väldigt många smaker. Det var lite av en explosion i munnen skulle jag vilja säga. Det var en massa rödlök och allt möjligt där. Osten. Det var annorlunda. Det är inget jag riktigt har smakat tidigare. Det var någon blandning jag inte riktigt kan så här greppa om. Nej, exakt. Mm. Men det var också sjukt gott. Så jag måste säga att det här kommer bli en sjukt svår bedömning. Dock, när vi kommer till konsistensen. Så måste jag säga, då rakt av så är det ju faktiskt Samuel som jag tycker bäst där. Just för brödet. Mest för brödet där. Är det ett bröd jag faller på? Ja, för köttet. Alltså köttet på båda två tyckte jag var väldigt bra. Mm. Det var inte liksom, det var inte sekt. Det var inte att det fall sönder. Det var båda två hade skitbra struktur. Men jag måste säga att brödet här. Alltså det här fluffiga. Ja, det är fantastiskt. När du verkligen, ja, allting bara alltså, går ihop. Det är lite ojämnt att vi inte har samma grejer kanske. Nej, men, ja, jag vet inte. Ja, nej, men det är tävlingen ju. Ja, så jag är inte bitter, jag är ledsen som fan. Konsistens som måste ge den här 9 av 10 skulle jag säga. Om vi kör på en skala till 10 då. Ja, kör på. Konsistensmässigt, jag tyckte att det bara smälte skitbra. Mm. Så Filip, din får en... fast det är så svårt att betygsätta, alltså en 8 skulle jag ge dig. För att jag tycker att den var sjukt nära också. Just med de här grönsakerna, det blir lite krispiga, lite mer fräscha. Och när det kommer till smak... Det här är så jäkla svårt. Ja, ja, så jag förstår. Ja, jag hade inte velat. Vad är dina strumpor nu helt enkelt? Mm. Är du okej med att ta en tugga till? Ja, alltså, absolut. Bara, ja, ta en tugga till. Det är bra, det tyder på att han är också för att han är hungrig. Ja, exakt. Ja. Faktiskt bröd alltså. Om jag har inte smakat han med. Och det är liksom lite krispigt. Liksom. Ja. Mm. Det kommer det. Sverige, vi har ett resultat. Smakmässigt. Är du redo på att höra? Ah, okej då. Jag måste faktiskt säga, smakmässigt så tycker jag att Philips vann. Yes! Åh, oh, viktigt! Smakmässigt. Då är det lika. Vi hade kommit till poängen än. Okej. Okay. Smakmässigt. Det som gjorde, kolla, jag älskar att din burgare är lite mer saltad. Det ger dig mycket mer fräsch smak. Mm. Men dock så, det här tar över, du kommer känna det sen när du smakar. Okay. Det är någonting med den här blandningen som gör det så sjukt gott. Rödlöken, tomaten och det där. Mm. Är det en annorlunda boja? Absolut. Det är det. Det var det jag tyckte var lite kul. När det kommer till poäng.
Vem vann? Bara säg, vem är vinnaren? Allt som allt. Allt som allt, ja, det är det vi behöver. Åh. Nej, men fan, varför gjorde du detta en gång? Allt som allt. Vi har ett resultat, ladies and gentlemen. Jag tycker faktiskt, helt ärligt, Filip, grattis. Det var på smaken. Ja, det var men jag... Ja. Nej, det är samma kaka. Bra, ska vi ta smaka på den? Ja, alltså? Jag måste göra det. Alltså. Jag har inte smakat min, jag inte smakat din heller. Din kanske är mycket bättre, jag vet inte. Fuck me, man. Var det nice? Det var riktigt nice. Det är bröd. Det är rakt av bröd. Alltså, oh, jag konsistensen, det är men osten är också så jävla god. Den var bra. Ja, den var riktigt bra. Jag tar en tugga då. Kör bara. Det är så stor, det är grejer som grejer. När det gäller såna här enkla, när det gäller små grejer så gäller det att ha viktigt att ha bra grejer hemma. Mm. För det är kvalitet på jobbet som spelar roll. Den här var jävligt bra. Det var det. Den var... Alltså grejen är, jag älskar ju typ allt som är i det här. Mm. Jag tycker det är extremt nice. Men jag kan fatta, alltså tänk om du hade haft det här brödet typ på den. Och, du, alltså, den, och den osten. Och den också. Osten. Hur sjuk hade inte den varit då? Den här var jävligt bra, ska inte ljuga alltså. Ja, det var det med. Men vi får ju, alltså vadå? Om jag får flest röster, om jag får flest röster på min då. Ja. Absolut. Då blir det väl kanske... Det är ju du. Alltså egentligen, det här är väl mest lite internt här. Ja, ja. Det är mina smaklökar som bedömt här. Så det är inte över än. Nej. Det är inte över än. Båda två tycker jag gjorde det. Alltså grymt jobb. Det var grymma burgare, bra ingredienser och någonting lite annorlunda helt enkelt. Tusen tack. Det var inte en helt vanlig burgare liksom. Vi tackar burgare bara två. Ja. Vi började följa ner själv. Vad sa du? Kärlek och mycket... Ja, verkligen. Ja, det känner man. Mycket kärlek. Ja. Tusen tack till alla som har kollat hela vägen hit på videon. Och skitkul att göra en collab med dig. Detsamma. Verkligen alltså. Det här får vi göra om kanske någon gång. Det tycker jag. Tack så mycket. Ha det bra, Luppa. Tja. Tjena.